From the start, huh? Någon som vill ha skor med sig ut på bänken? Shoes, boots out to the bench. Extra skor? Extras? Johan? Britain without the ball. When we have the ball, options all the fucking time, mate. Let's have a minute of silence, boys. And we focus, then we stand up. 1 minute. Okay, let's go out and enjoy. Have fun, boys. Njut av den här matchen, grabbar. Det är kul att spela på en fot. Vi börjar med allt med sån här fight. Hittar hela vägen fram. El Bouzaidi. Bahoui! 1-0 AIK! Nabil Bahoui. 1-0 AIK. Lasse Nilsson. Det där blir bra. Och här kommer den! Starka spelare i straffområdet. Och där är möjligheten och bollen i mål! Moisander! Här då med den utmaningen. Och titta vad han flyter igenom fint! Och det är kvitterat, fan i mig! Visst är det 2-2 i matchen? AIK är tillbaka! Christian Larsson undan. Och Abdelrahman tar med sig bollen. Han går mot mål. Han är in mot straffområdet. Hur långt kommer han? Här är det straff! Här är det straff, Malmö! Jag vet inte vad jag... Alltså, man undrar vad är det för nivå. Alltså, det, tyvärr, jag måste säga sådana här grejer. Jag har försökt vara snäll hela tiden, men det hjälper ju inte. Så det är bara att vara ärlig. Då, på grund av att man tror att Lustig har ett gult så får vi inte hemmaplan. Jag vet inte hur mycket pengar vi förlorar på det. Får borta plan, vi får de som vann förra året. Inga problem, vi bröstar det. Kommer hit, bjuder upp till dans med massa unga spelare. Vi har många borta. Och så ska det avgöras så här, men då, vad är grejen då? Vad ska jag säga? Vi är emot alla typer av VAR som förstör fotboll och så, men grabbarna behöver ju hjälp. Alltså, det går ju inte att fortsätta så här om det ska vara på den här nivån. De kommer att prata med oss varje år och säger att vi ska tänka på det och det och det i år. Men vi ser, det blir ju bara värre för varje år som går. Alltså, det är mina känslor. Jag är i fritt land, man får se vad man vill. Så, det är så jag känner just nu. Finns det något bra som ni kan ta med från idag? Alla unga, de steppar upp. Jag är glad att se dem. Alla som hoppar in och de som spelar. De visar att de klarar den här nivån. Jag tycker laget gör helt okej. Okay. I en sån här toppmatch och då vänder det momentum. Vi har första halvlek i början. De har slutet av andra. Slutet av andra delen av första halvlek. Sen har de lite grann i andra halvlek, sen har de förlängning. Alltså det är lite fram och tillbaka, så vilket är fullt normalt. Det är synd att det är andra saker som avgör. Bittert. Det må ha varit så att Malmö hade mer bollen också. Och så. Men vi är återigen bortdömda i Malmö. Det känns förjäkligt, rätt sagt. Det är inte första gången. Vi är stundtals bra. De är stundtals bra. Sen så kan jag inte släppa att vi står återigen, eller återigen ska jag inte säga, men vi släpper in tre fasta situationer.
vilket får ses som underkänt. Vi har en, vi tar med oss att vi har en nabbe där uppe som faktiskt är en sniper. Han har visat nu här under några matcher. Så att, det är svårt att analysera så här direkt efter. Just nu är jag bitter över att vi återigen är bortom det här. För egen del, 120 minuter, det var ganska länge sedan. Hur kändes det? Helt okej i alla fall. Jag menar, summa summarum är ändå en förlust. Men jag menar, tar jag med mig någonting så är det 120. Jag var osäker på starten för det har också varit sjuk i helgen. Så, men det kändes så här efterhand, eller under matchen också, kändes det fysiskt bra. Så det lägger i ryggsäcken till kommande veckor.